I det här avsnittet så ska vi ta och prata om ett träddiagram, och det ligger ju inom sannolikheten för att räkna ut hur stor sannolikheten, risk eller chansen är för att någonting ska hända. Och då kan vi använda oss av träddiagram för att rita upp och åskådliggöra detta. Och det är alltid jättebra när det går att rita upp ett träddiagram, eftersom det minimerar riskerna för dig att göra fel. Och nu så ska jag lära dig hur vi gör det här med träddiagram. Och det visas lättast med hjälp av ett exempel. Då har vi här att vi skjuter en straff i fotboll. Och sannolikheten för mål är lika med 0,7. Det vill säga det är decimalform. I procentform så hade detta varit 70%. Det vill säga det är 70% chans att jag gör mål på en fotbollsstraff. Och då är det ju också så att det är 30% chans att jag missar. Det vill säga 0,3. Eftersom antingen blir det mål eller blir det miss. Det är det enda som kan hända på fotbollsstraffen. Och tillsammans ska det bli 100%. Nu så ska vi rita ett träddiagram för två straffar. Och så ska vi räkna ut sannolikheten för mål på båda de här straffarna. Då har jag ritat upp ett träddiagram här. Men vi ska göra det från början här nu. Och då tänker du dig så här. Okej, jag ska slå en fotbollsstraff. Då så sätter du först en liten punkt där. Det är här du står. Kan du skriva jag till exempel där. Och sen så drar vi två stycken streck ifrån den här punkten. För vad kan hända när du lägger din fotboll på straffpunkten och skjuter iväg den? Jo, det som kan hända är att du kan göra mål. Men det kan också vara så att när du lägger upp den på straffpunkten att du missar. Och vad är sannolikheterna? Det skriver man på grenen ner här. Och mål, det står i uppgiften, det var 0,7. Och miss blir då 0,3 på den grenen. Det här är grenar, säger vi. Det vill säga vi kommer få en trädkrona så här snart. Därav namnet träddiagram. Vad kan sen hända? Det där är ju straff 1. Vi kan sträcka det lite så här. För att visa det ännu tydligare. Det där är första straffen. Det som kan hända på första straffen är att du gör mål eller att du missar. På den andra straffen sen. Då lägger du upp fotbollen igen. Eftersom i uppgiften står det att vi ska skjuta två stycken på båda straffarna. Så vi ska skjuta två stycken straffar. Så då lägger vi upp bollen på straffpunkten igen. Och säg att vi gjorde mål på första. Ja, då kan det på andra ske att vi gör mål igen. Mål. Eller kan det ske att vi missar. Och sannolikheterna. Samma sannolikhet. Det har inte ändrats. Det står ju inte någonting annat i uppgiften. Så då så har vi kvar detta. 0,7 och 0,3. Men det skulle ju kunna vara så också att du står här, skjuter en straff och missar första straffen. När du lägger upp bollen andra gången på straffpunkten, då så skulle det ju kunna ske att det blir mål eller att det blir miss. Så vi måste rita grenar även ifrån miss i första straffen. Sannolikheterna står i uppgiften, och det var ju då som det står samma sannolikhet 0,7 och 0,3. Alltså det hände, det ändras inte till straff 2. Nu så ska vi då räkna ut sannolikheten för att vi ska göra mål på båda straffarna. Och då har vi gått igenom tidigare att sannolikheten kan vi förkorta med ett P. Och sen skriva inom parentesen den händelsen som ska ske. Det vill säga mål, mål. Och vad är sannolikheten för detta? Jo, då måste vi gå den vägen i vårt fina träddiagram som vi har här. Du står där uppe och skjuter, det ska bli mål på första, det är 0,7 gånger. Det ska bli mål på andra, då går vi den vägen, och det är också 0,7. Det vill säga, vi får här då 0,7 gånger 0,7. Och detta är 0,49, det vill säga 49% chans att göra mål om det skulle vara så. Om vi istället vänder lite på och ställer en annan fråga, att vi ska slå två stycken fotbollsstraffar och det ska bli exakt ett mål på de här två fotbollsstraffarna. Då skriver vi så här, P, exakt ett mål på två stycken straffar nu.
Och då så kan vi ju, då står vi som vanligt där uppe och du lägger upp bollen och du gör mål på första, säger vi. Då måste du missa andra straffen för att det exakt ska bli ett mål på två straffar. Så då har vi 0,7 gånger 0,3. Så då skriver vi upp den sannolikheten, 0,7 gånger 0,3. Men du får inte stanna där. Eftersom vi ska ha exakt en straff, då hade du ju faktiskt kunnat lägga upp bollen först, skjuta din första straff, missa den och göra mål på den andra. Det vill säga den här vägen funkar också i trädiagrammet. Och är det så att vi har två stycken vägar som funkar i trädiagrammet, då ska vi addera ihop de här med varandra. Och sannolikheten för miss var ju 0,3 gånger mål i andra, det är 0,7. Så ska vi räkna ut det här och då går ju multiplikation går före addition. 0,7 gånger 0,3 det är 0,21. Plus 0,3 gånger 0,7 är ju samma sak, det är 0,21. Och detta tillsammans blir 0,42, det vill säga 42% chans. Så om du bara kan gå en väg i trädiagrammet för att uppfylla det som står i uppgiften, då är det multiplikation. Men kan du gå två vägar i trädiagrammet, alltså här kunde vi gå mål miss, då ska vi addera för vi kunde ta miss mål också för att uppfylla det som stod i uppgiften. Men när vi räknade på mål mål, då finns det bara en väg att gå för att göra mål mål i trädiagrammet. Så här jobbar vi med trädiagram som är jättebra. Tänk på vad det står i uppgiften, vad sannolikheten är här. Det kan också vara så att det är beroende händelse, det vill säga då ändras det i andra gången du gör någonting. Så det får du tänka på.